Uppgift 11.14. Det ser väldigt enkelt ut. Men för de andra kanske som har svårt med hur man hanterar instruktioner kan vara förvirrande. Därför om man tittar på den, 3 multiplicerar med minus 20. Ja, det vet man att 3 minus, gånger minus 20 är negativa tal. Så det är 3. Multiplicerar med negativ 20. Eller lika med negativ 60. Nej, det är klart, säger de. Men instruktionen säger så här. Vi skulle skriva den som addition. Alltså, du skulle ha addition. Alltså, är det addition. Så. Varför just 3? Därför att vi har 3 där. Och det ska man räkna summan med negativ 60. Då. Det var den som de vill. Instruktionerna är jätteviktiga.